Du känner handen om natten stryka över ditt hår. Du är älskad. Du känner värmen över dina axlar där du går. Du är älskad. Det finns en plats, en glipa, en reva i tiden, i livet efter livet, likt en glänta i skogen, av glädje, av ljus, en skärva i dimensionerna, en flik av evigt liv. Där ska ni alltid mötas.